Iron Riff King 2018 för våran del var väl det mest spontana, impulsiva beslut vi någonsin kunnat tagit. Vi var bara tipsade om denna tävling genom Dominic Schulze då 2018. Det var en före detta provförare, Marcel Ulig, tillsammans med Marcus Brun som har bildat detta event som kallas för Iron Riff King. Och deras plan med det var väl det att de skulle få driftingsporten och blir den mest populära motorsporten i Tyskland. Till att börja med, när vi stod nere i hamnen i Trelleborg bara och skulle åka över där någonstans, då förstod vi att vi är faktiskt på väg på det här. Vi är på väg på våran första utlandstävling någonsin, ihop med 9 stycken andra svenska förare. Och ingen som trodde att vi ens skulle komma ner dit, men det gjorde vi i alla fall. Det var väl liksom våran känsla när vi bara och svängde in på den här ön. Bara såhär, det här är ju helt sanslöst. Platsen, Ferropolis. En gammal kolgruva där man egentligen bara schaktade massor liksom och... Men stängdes ner sen 93 eller 94. Mudderverken har ståendes där, 2 eller 3 stycken. Det kanske inte är de största, men det är alltså, de är tillräckligt stora för att det ska vara riktigt fantastiskt fränt att vara där på denna plats. Och framförallt att utöva liksom en motorsportsgren på denna plats, alltså det är helt magiskt. På den här tävlingen var det ju där man verkligen fick se vem man själv var som förare, vad man kunde prestera när man var pressad till att prestera. Det var ju liksom i majoritet svenska förare som var där liksom, så det var väl egentligen inte okänt folk, men just när man fick liksom chansen att känna sig lite mer kändare än vad man var, eller som man säger, man var liksom som en kändis direkt bara utav det här eventet, bara för man fick en ikonisk bil i Tyskland liksom, som allas föräldrar har ägt någon gång under deras barndom liksom. Det var självklart att vi skulle ner dit igen liksom. Så att vi skulle få komma tillbaka till Iron Drift King inför 2019. Vi hade vunnit Pro 2. Vi skulle till Iron Drift King och köra Pro. Vi har tränat mycket inför det här. Kört 4 tävlingar. Vi har labbat med bilen, löst en massa problem. Dylikt, liksom ingen snack om saken att vi har satsat för det här. Men den här gången så stod det 10 000 euro på spel som första pris. Ja, sanningen är väl det att det här året var väl mer rättvis kanske. Just att det var väldigt mycket duktiga provförare med och deltog i den. Men liksom, vår resa startade liksom och den gick ju bara som tåget ner och vi kom dit och vi kände ju igen lite mer folk nu. Det var väl det som var fördelen också, så att vi hade ju redan gjort oss ett namn, vilken vi var. Vad det är för bil, vad den kan göra. Så stämningen var väl på topp liksom. Kan man väl inte säga något om. Vi har liksom hållit på och serva bilen i vanlig ordning liksom. Hela teamet har varit med och ställt upp och vi har liksom fixat till bilen och löst väldigt mycket problem innan liksom, så här saker som vi har missat eller som har skett efteråt. Och som vanligt vill jag alltid komma dit förberedd, men ibland så kan man inte räkna ut allting som ska hända. Men direkt jag backade av min bil från trailern när vi var där på plats, så började jag faktiskt gå på att ticka. Väldigt olyckligt, för att det började på att ticka och att jag tryckades på kassa. Då är det bara att avbryta för att det kommer att bli skrot alltihop. Men med lite is i magen och så här och så löste det sig lite av sig själv. Vi fick ur luften. Vad det beror på det vet jag inte. Det kan ha kommit någon skit i den eller vad som helst som orsakade det. Men sen var han tyst liksom efter ett tag. Det är inte rätt jävla. Och så första uppvärmningen vi gjorde på torsdag morgon där.
Så började jag på varna för avgastemp, too hot och grejer och sådär. Och då var det ju treans avgastempgivare som hade valt att lämna in. Egentligen ett fel man kan bara lägga åt sidan, men man vill ju gärna inte göra det, man vill gärna ha koll på det, för att det kanske var så att det inte var fel på givaren. Det kan ju lika gärna ha varit fel på en spridare eller... Ja, jag var väl lite uppstressad där och... Men vi lyckades ju lösa det också. Och då uppdragar sig problem nummer ett som vi har hållit på att labba med hela säsongen. Utväxlingar. Och det har ju lönat sig varenda gång vi har gjort det också. Så vi sa så, vi byter. Så vi klev upp från 369 till 306. Upp på träningen, fick två torra träningsvarv. Nu i år på den här banan, när vi åker 265 är semi med mycket bättre fäste, mycket bättre sidebite. Problemet som kommer med det är då att initieringen är ganska kort. Och bilen börjar på varva ur innan jag ens börjar på trean där och skicka ut den. Och jag vill inte åka på en högre växel för det blir för långt steg. Så vi tog väl det beslutet liksom att det är bara att försöka öka med 20 km. Och det gör ju det ungefär med 306 utväxling. Lite mer. Men det ger ju dig just det här att du kan vara mer aggressivare. Du får ett bättre flyt i körningen direkt in i första zonen. För det är ju... Man vill ju göra det perfekt, så är det. Efter att vi hade bytt klump och så här, då började det ösregna på träningspasset efteråt. Om det var bra eller dåligt, det var inte så där väldigt bra, för att problemet då blir ju det att det går ju saktare. Så jag fick ju åka och jobba koppling väldigt, väldigt mycket liksom, för att få den här liden att funka. Så det, innan jag varit varm i kläderna så får jag volda ganska mycket och på sig. Lära sig fästet där. Men vi liksom körde kanske 12-15 varv där. Men sen sista träningspasset då under kvällskörningen så började det väl att duggregna och vart så här sketchy fäste liksom. Under hela min liksom, träningstid som jag har gjort under hela dagen, har inte din träningspartner, om inte de är bekväma med sin leadkörning, och så är man själv vanlig eller liksom bekväm med sin leadkörning, man vet hur linjen är, vilken hastighet, vilken vinkel, hela den här tiden. Det gör det väldigt, väldigt svårt för mig själv att faktiskt hitta något slags flyt i tjejsåkningen. Så jag var väl lite nervös över det här den första dagen där på träningen. Att man inte fick den twin-träningen som jag behövde, alltså för att få upp mitt chase-game. Jag mötte väldigt ostadiga förare. Och det är väl inte det att... De är inte dåliga på att köra någon av. Det är bara det att just på den här banan, det krävs mod och respekt och commitment. Det är väl det. Men sen då på fredagen då. Ut på första kvalrundan då. Satt en linje där och tyckte det, ja men det här var ju bra. Och så annonserade de att jag fick 82 poäng först. Både på liven och i speakertornet. Men det visade sig att det var felaktigt. Så att jag hade en 64 på min första runda. Vilket var väldigt surt, för en 82-runda var jag säker på skulle räcka in liksom. 64, då började det på att bli lite halvvag faktiskt. Andra kvalrunda då. Jag tyckte den var sämre. Alltså helt, enligt min egen åsikt, så jag tyckte inte att den var någon bättre. Jag tvekade på vissa ställen och så här. Men ja, jag fick 71 poäng. Ja, jag har inte frågan och vidare heller liksom om bara vad som gjorde det och inte. Men... Vi var i alla fall inne och vi kvalade in som 12 eller någonting. Så det var ju inte något dåligt, men jag tyckte att 71 poäng var väldigt lågt.
sen var det så, bedömarna var ju otroligt hårda. Så jag fick ställa mig mot en kille som hette Gediminas Ivanauskas. En litauisk förare. Han var väl en av de få twin journeys partnersarna jag hade under träningen som var bra att köra. Och det visade han ju sen också liksom, för jag började som lead då. Ställde mig där. Gick ut och gjorde min grej liksom. Kom lite djupt i första. Jag var med rätt bra i hästskon, kunde väl igen ha gått lite närmare muren och sådär. Men sen i sista där och sådär, ja, jag var ju tveksam på den hela tiden. Det här är... Men det såg väl okej ut. Ställde mig sen i min chase. Och helt plötsligt bara så kom flytet liksom. Chase-gamet steppades upp direkt. Man höll inte på att kapa linjer, man låg djupare än vad de gjorde. Liksom, sen man fick anpassa sitt fäste mer eller mindre mot deras. Så jag var ju snabbare än honom egentligen. Sen är det väl det. Man är lite för fel. Man vill ju, alltså, man ska ju egentligen pilla på ännu mer. När man tycker att nu är jag nära, då ska man börja på att liksom närma sig ännu mer. Tack vare att min lead och min chase var mer stabila och jag visade lite övertag då, och hans chase var väldigt, väldigt knackig, så jag gick väl vidare. Så jag var ju nöjd över det liksom, och det var ju som vi sa, vi tar en battle i taget. Och det gjorde jag ju också. Ja, va? Det är så jävla dumt att vi måste möta alla andra svenskar hela tiden. Det spelar ingen roll, det är så bra ut. Ja, det är kul i saken. Det är så jävla ut och bara få titta på det. Det var klockrent hela vägen. Så jävla kul. Ja. Vad är som du sa före? Om inte gå nå, och det gick jättebra. Ja. Jo, men det är så jävla kul, för det krånglar ju åter igår. Så vi var ju lite hypade där direkt, att vi i alla fall har gått första steget liksom. Topp 16, liksom stämningen på läktaren, mörkret börjar på falla. Det är en fruktansvärt cool känsla, hela den där biten, och så man får liksom, det är en ganska seriös topp 16 presentation och grejer då. Vidare då på topp 16 som vi körde då. Jag fick möta Felix Berger. Han var med och körde faktiskt 2018 också, och han imponerade på mig då, att han är väl kanske inte den mest styliga föraren liksom, mycket vinkel och mycket rök, men han är väldigt, väldigt teknisk, följer linjer väldigt bra och han är mjuk och fin. Han kvalade ju högre än mig, så han fick börja i lead. Och jag, ja, la mig väl där liksom bara och försökte att... Jag hade lite problem liksom att hinna i kappan i början liksom, tack vare att vi åker ju ingen säcklådor och grejer. Jag är lite dålig på, eller jag är lite mjuk på växlar, så jag tar lite tid. Men jag skickar ju in bara och jag bromsar inte så mycket i min initiering liksom. Utan jag försöker liksom att ta igen det jag förlorar där hela tiden. Den här gången så han understyrde in på sin lead och Felix fick lov att äta greja och korrigera en väldans massa. Han åkte fruktansvärt sakta, så jag lovade alltså så fort som den här E30 kom upp i min sidoruta. Herregud, jag tänkte det här går åt helvete. Men jag lyckades ju lösa det genom att trycka otroligt hårt på bromsen. Däremot så jag fick ju lov att korrigera min vinkel liksom och min linje, så jag fick ju... Jag var ju i princip nästan på väg att överrotera, men jag kände att nej, men det går om jag tar liksom fortsätter och bara håller ner gas. Så jag lyckas väl att, ja, i alla fall få det sammanhängande utan att räta. Det skulle ju bli hans fel eftersom han rätade i sin initiering och korrigerade väldigt mycket. Sen i min leadkörning, ja, som vanligt nu till helgen, en stabil, snabb leadwalk. Jag var lite orolig i zon 4 där och vi fick, alltså, att jag kom inte lika djupt i början. Jag korrigerade så att jag kom ut där sen, senare halvan. Felix däremot, han hängde inte på mig alls. Jag var för snabb för honom, och det sa han efteråt också. Så jag tog det därifrån också då, topp 16. Så nu börjar vi liksom på att känna att ja, men det här kan bli. Mm.
I topp 8 då fick jag möta Axel Mack, en tysk förare, var med och körde Driftmasters och överlag duktig förare. Vidare i min chase mot Axel Mack i topp 8 då. Så Alexander ropade till mig på radion om att han åker väldigt sakta, vilket jag kände var väldigt betryggande att jag åkte ifrån honom. För det ger lite mer läge för att ligga på en bra chase. Var med bra från starten, skicka in där, la mig till rätta precis bredvid honom, fast jag... Absolut, jag kan säkert gå ännu närmare, men jag vill inte hålla på och utmana ödet heller riktigt. Ja, nu är det dialed in och så precis innan vi skulle göra vår överläggning efter zon 3, där hände någonting. Jag trodde först att en drivaxel gick, så jag provade ändå liksom att bara skicka in efter honom i överläggningen. Men då uppdagade sig vad felet var. Det visade sig att vår nedre kopplingscylinder hade... ja, svikt oss och gett upp. Den hade briserat och det som jag tyckte var i början innan överläggningen, det var faktiskt bromsvätska som spolade rakt ut på kopplingslamellen. Så där var det väl över. Surt, något så fruktansvärt. Att det ska behöva ta stopp för oss, våran framfart, och vi hade det på gång. Alltså det, vi är så övertygade om att vi hade tagit det vidare. Bara jag hade hållit ihop min chase. Liksom att inte bilen hade svikt mig och att jag inte hade gjort någon större misstag utan bara kör som jag gjort förr. Då hade jag tagit det där och gått vidare till topp 4. Och det är så fruktansvärt frustrerande. Men samtidigt så... det är ju egentligen en succé. Vi kunde lika ha åkt ut i topp 32. Fortfarande var det nöjda över det liksom, men... det vart som det vart. Vår resa tog tyvärr slut i topp 8. Däremot så slutar vi väl som bästa svensk på en sjätte plats. Och egentligen så, det är ju ingen förarmisstag, utan det är att bilen gav vika. Ja, frustrerande är väl det minsta man kan säga, men samtidigt så, det är fantastiskt att komma ner här på Iron Drift King och liksom att vara med vänner, konkurrenter från alla möjliga länder liksom. Och sen lika att Driftmasters var där på plats, det är som sagt, man har ju liksom den prestationen att fan, det hade varit fränt att vara ett wildcard i Driftmasters, men det var inte våran tur den här gången. Så ja, det är ju alltså än en gång tack till samarbetspartners, alla som stöttar och hjälper till, och framförallt mitt team levererar gång på gång på gång.